Jajamän, tack så jättemycket. Precis, hej allihopa. Som sagt, Julia Renström heter jag och kommer från forsknings- och konsultföretaget Profu. Och jag ska berätta om vårt projekt Vätgasen samlade påverkan på elsystemet och dess roll i energi- och klimatomställningen. Och då så här man bytte bild kanske. Så är det den. Två gröna knappar här, det var inte så lätt. Vi är alla här för att prata om framtidens elsystem idag. Och som vi vet så tror vi att det kommer att krävas väldigt mycket el framöver i Sverige. Och en stor del av det här ökade elbehovet kan komma från ett ökat behov av vätgas producerad med elektrolys. Här ser vi till exempel några exempel på framtidsscenarier för hur behovet av vätgas skulle kunna utvecklas i Sverige. Motsvarande el då. Det här är sprillans nya scenarier som jag fick lite tjuvlov att visa här idag för er. Från en ny rapport som kommer från IVL, DNV, RISE och Sweco. Som har tagits fram inom Energiforsks vätgasprogram. Den här rapporten kommer snart att släppas, men jag fick som sagt lite förlov att visa den för er. Men den här visar då på, till exempel om vi tittar på 2035 här, så har vi den gröna stapeln som visar behovet av vätgas i Sverige. Hur det skulle kunna bli. Det är lite blandat hög- och lågfall här till 2035 då. Men och den blå stapeln visar på produktion. Produktionskapacitet som vi skulle kunna ha inhemskt i Sverige under samma år. Där ligger vi kanske då eventuellt ett underskott på produktionskapacitet, men här efterfrågan ligger kring 100 terawattimmar här i maxfallet. Väldigt mycket. Blickar vi vidare mot 2045 så är det plötsligt tvärtom där. Att vi har möjligheten att efterfrågan på vätgas kanske har ökat ännu mer, men produktionskapaciteten i Sverige skulle kunna ligga ovanför den här efterfrågan. Så plötsligt har vi en möjlighet att Sverige kanske skulle kunna vara exportland av vätgas och vidare förädlade produkter. Vad som än händer här och vilket utfall vi än får, så vet vi att om vi gräver lite djupare i vad som finns bakom de här staplarna, så ser vi att vätgasen skulle kunna nyttjas till väldigt mycket inom vår energi- och klimatomställning. Allt från insatsvara till olika industriprocesser, till transportbränslen, till balanskraft för elsystemet. Möjligheterna med vätgas kan tyckas oändliga, samtidigt som det alltså kan komma och krävas väldigt mycket el om det ska produceras med elektrolys. Om vi ska möjliggöra de här vätgasprojekten för klimatomställningen och för Sverige, så behöver vi veta mer om vätgasens påverkan på och samverkan med elsystemet för att kunna göra det så resurseffektivt som möjligt. Och som en händelse är det precis det som vårt projekt handlar om. Där vi då gräver i vätgasens potentiella roller i framtiden i Sverige. Där vi tittar på vad realisering av olika typer av roller för vätgas skulle kunna innebära för samhället, för energisystemet och för våra klimatmål. Men vi funderar också på vilka förutsättningar som krävs för att vi ska kunna realisera olika typer av vätgasroller. Det finns redan mycket bra forskning på vätgasområdet och därför gör vi det här i en kombinerad system- och syntesstudie där vi tar vara på aktuell forskning som finns på vätgasområdet och vidareutvecklar den här med hjälp av framförallt kvantitativa energisystemmodeller. Vi har hållit på med projektet i ungefär ett år nu och kommer fortsätta i cirka två år till. Och de som gör det här projektet är då vi på Profu tillsammans med Sweco, Chalmers och Energiforsk. Och vi har då finansiering inom det här, inom framtidens elsystemprogrammet från Energimyndigheten och även finansiering från det som är Energiforsks vätgasprogram som samlar ihop och katalyserar vätgasforskning från branschen och från akademin. Projektet fungerar faktiskt som syntesprojekt för hela det som är Energiforsks vätgasprogram. Vilket betyder att till exempel den här studien som jag tjuvvisade en bild på här i början, den ingår i våran syntes. Liksom flera andra spännande projekt som har nya rapporter som kommer här alldeles snart. Men vi har också med mycket forskning från då Chalmers specifikt, men också från andra ställen i Sverige och även internationella projekt. Och på den här grafen kan ni se en liten översikt över de projekten som vi har hittills med. Där man kan se det blåa är att det är ganska
tung vikt på just forskningsprojekt nu. Många med Sverige och Nordeuropa fokus. Och mycket fokus på kanske enskilda delar av vissa sektorer eller av vätgasvärdekedjor. Men vi har några projekt som är lite större helhetsfokus globalt och något som är lite mer tekniknära och väldigt lokalt. Och här i alla fall inledningsvis i syntesen tittar vi på allt från teknik och kostnadsdata till policy och styrmedel till el- och vätgaspriser, vad det kan landa på i framtiden och potential för utsläppsminskningar. Från syntesen tar vi då sedan vidare kunskap därifrån och även vidare frågeställningar som kommer fram in i våra kvantitativa energisystemmodeller. Och här har vi då modeller både från Chalmers och Profer som vi blandar och nyttjar på bästa sätt. Här kan vi bland annat titta på internationell handel med vätgas och värdekedjor där. Vi kan titta på utvecklingen av energisystemet från Europanivå ner på regional nivå ibland. Och vi har även möjlighet att titta på dispatchen eller hur elsystemet körs i Sverige och Nordeuropa beroende på lite olika utvecklingsvägar för vätgas. Så det finns mycket spännande att utforska här. I projektet jobbar vi då i en slags iterativ process här, där vi dels tittar på så kvantitativa frågor som var, när och hur mycket. Men vi vill också gräva lite djupare i drivkrafterna bakom. Varför sker olika saker eller varför vill olika aktörer göra olika saker? Det här som en del i att kanske bilda oss en uppfattning om sannolikheten för utveckling av olika projekt. Slutleveransen här ska då bli ett antal potentiella roller för vätgas och elektrobränslen satta i olika sammanhang i Sveriges energi- och klimatomställning. Där vi då har med funderingar över vad realisering av de här olika rollerna skulle kunna innebära, liksom vilka förutsättningar som krävs för att vi ska nå dit. Vi har som sagt hållit på i ungefär ett år och har 2 år kvar, så har man inspel eller tankar så välkomnas det varmt, det tar vi gärna emot. Vi kommer också att släppa ett resultatblad med våra första fyndigheter här nu under våren, så håll utkik efter det i våra och energiforskskanaler. Och är man nyfiken på Energiforsks vätgasprogram så rekommenderar jag att kolla på deras hemsida, där finns mycket spännande information och nya rapporter som jag vet kommer att släppas alldeles snart. Så, tack för mig! Tack så jättemycket, Julia. Du kan stanna. Om jag hinner med en fråga, går det bra? Absolut, självklart. Det finns säkert frågor i pausen sen. Ja. Ni håller på med ett helt program, vätgas, på Energiforsk. Precis. Och det är ju verkligen ett hett område där det har hänt mycket på senare tid. Om man tittar framåt 5-10 år, nu vet jag, det är en systemfråga, så det som du beskriver är väldigt svårt att se alla delar av vad som är viktigt. Men vad tror du kommer vara nyckelfaktorer som avgör utvecklingen framåt? Är det främst teknikfrågor eller är det främst marknad- och affärsmodellsfrågor? Ja, jag var på vätgaskonferensen här nu i december och det var väldigt många som satt där på nålar i vad det måste hända nu. Liksom. Hur får vi det att hända? Vi har pratat om det så himla länge och sådär. Men det känns som att det kanske inte är teknikfrågorna egentligen, utan det är liksom, kanske modet att våga prova eller möjligheten att få prova kopplat till att du behöver finansiering och att du behöver få till affärsmodellerna och även att det behöver komma en del lagstiftning, att man sitter och väntar på EU och sådär. Men det var en väldigt konsensus på den konferensen att nu, det behöver hända nu och det kanske är det här, våga testa och få liksom, börja prova att det är någonting som ska till där. Så lite mod kanske, innovation och samarbete var en sån sak som lyftes väldigt mycket, att dela på risker här för att kunna våga testa. Jättespännande, jag är säker på att det kommer fler spännande resultat. Tack så mycket, Julia. Tack så mycket.